Det tror jag är en av de här missuppfattningarna i hållbarhetsdiskussionen. Att många människor uppfattar att vi hållbarhetsvurmare, vi vill gå tillbaka till någonting. Så att där måste vi liksom vända på diskussionen och prata om att hållbarhet, vi har aldrig varit i det. Det är någonting spännande, coolt, modernt där framme som vi ska till, som är väldigt, väldigt attraktivt. Och som inte alls innebär en tillbakagång till att käka liksom rötter och gå i foträta skor och ha det trist. Liksom. En anledning till att vi är där vi är idag med ett näringsliv som är, inte helt har accepterat och omfamnat hållbarhetsfrågan fullt ut har ju varit att man har inte lyssnat på vetenskapen. Det har varit en mur däremellan som man inte kliver över. Dels så tänker jag på de där tipping points som det känns som att vi har kommit till i klimatförändringarna som känns oerhört, oerhört skrämmande. Jag vet, Rockström har ett bra uttryck för det där med att nu börjar naturen skicka fakturor tillbaka till oss. Det tänker jag på. Men det som jag hoppas, eller när jag är positiv och inte bara liksom dystopisk och otålig, vilket är kanske mitt liksom naturliga läge. Men jag är ganska optimistisk också. Då kan jag tänka att kanske att vi börjar nå en tipping point i människors medvetande kring alltså hur vi är beroende av varandra. Och att man faktiskt är, alltså att det är någonting fint att vara en del av någonting större. Alltså att jag hoppas att vi når någon slags tipping point eller att vi verkligen går, förändrar i grunden den där synen på individualismen. Att det är det finaste att vara liksom sin egen herre och agera i någon slags liksom isolering. Att det är just det faktumet att vi är beroende av naturen, vi är beroende av andra människor, vi är beroende av att andra människor fattar rätt beslut. Men att när vi kan få till det, så att säga, så att det stöttar varandra, så är det, så blir det fantastiskt. Näringslivets roll i värdekedjan, i hållbarhetsvärdekedjan, har ju verkligen förändrats den senaste. Alltså om man kollar på de 20 åren som har gått sedan det första Earth Summit i Rio, där näringslivet inte ens satt vid bordet och var med i förhandlingarna, till nu, där jag kan tycka att i vissa miljöer så utmålas näringslivet som den enda lösningen. Eller den enda som faktiskt kan sitta på en lösning. Och jag är övertygad om att näringslivet behöver vara runt bordet eller behöver adressera de här frågorna. Men jag tror att man måste hitta mycket mera som ett tajt samarbete mellan politik och konsumenter och näringsliv, där man strävar mot samma mål. Men svårigheten och det som ibland kanske oroa mig, det är att man lätt klumpar ihop näringslivet idag och säger näringslivet gör så här, eller näringslivet står för här. Men egentligen så har vi både på investeringssidan och i näringslivet, vi har ett ganska spretigt näringsliv idag, där vi har en stor grupp som ligger långt efter. Och sen har vi en grupp som har accepterat miniminivåerna, som till exempel att signa Global Compact, och som tycker att det räcker. Och sen har vi en grupp som har sagt att nej, men vi ska påverka, vi ska förändra världen. Där företagsledarna idag låter som att de är, vissa av dem låter som att de är chefer för FN liksom, och sätter sig väldigt ambitiösa agendor långt utanför för sin egen direkta liksom ekonomiska botten liksom, och ekonomiska resultat. Och det kan jag tycka, alltså det är ju fantastiskt spännande att den gruppen finns, men det gäller att, alltså, you can't be a leader if nobody follows. Så att vi måste få ett näringsliv där faktiskt bolagen också följer efter, där vi inte ser att liksom några står kvar och stampar och några har dragit liksom. Och det där kan jag tänka på mycket, och där tror jag att vi som investerare har en viktig roll att få med dem där i botten liksom, att få nå miniminivåerna och sen så successivt höja nivåerna liksom. Jag har ingen bra svar på varför det går så långsamt. Kanske för att det är så fundamentala förändringar. Alltså det är ju,
alla citerar den där ministern som har sagt under klimatförhandlingarna att we all know what to do, we just don't know how to get re-elected when we've done it. Så är det ju faktiskt inte i näringslivet. Vi vet vad som behöver göras och vi kan ju faktiskt också se att konsumenterna börjar premiera de hållbara valen, men inte i tillräckligt stor utsträckning. Alltså, konsumenterna har inte vaknat på det på den breda fronten, åtminstone inte i sparandefrågan. Man kan säkert se det i vissa specifika, kanske konsumentnära, snabbrörliga sektorer att det har skett mer. Men det, möjligen är det det att det är lätt att peka på varandra. Näringslivet kan peka på politiken, politiken kan peka på väljarna och så går det runt sådär. Men jag tycker att vi kan se en ny typ av ledarskap där vissa riktigt så här modiga, starka ledare kliver fram och säger men jag tänker inte vänta. Ur ett konsumentperspektiv så tycker jag inte alls att det har blivit uttjatat. Sen så är vi nog några stycken så här papegojor som har liksom tröttnat på att höra och säga det. Men det har ju inte alls landat på en bredare front i liksom breda folklager än. Så att vi måste nog fortsätta prata om det begreppet. Jag tycker att det är ett bra begrepp. Jag tycker att det är ett mycket bättre begrepp än en del av de här CSR-begreppen eller samhällsansvar och sånt där som liksom antyder att det skulle vara någonting som bolag kan göra vid sidan om. Hållbarhet, där hör man att det är en del av kärnan. Sen är det möjligt att det inte omfamnar hela liksom, de vetenskapliga. Det finns säkert forskare som hellre vill att man talar om resiliens eller så där, motståndskraft. Liksom. Men jag tror att ska man få någon slags svung utåt konsumenterna så tror jag vi måste tjata om hållbarhet väldigt mycket längre till. Vi har en väldigt pragmatisk inställning till aktivt ägarskap. Alltså när vi upplever att vi har stor möjlighet att påverka, då kan vi lägga ner stora arbetsinsatser på att jobba direkt med bolag. Det kan både handla om fall där det faktiskt har skett en incident som har gjort att vi antingen överväger att sälja ur eller har sålt oss ur. Då kan vi verkligen på ett väldigt praktiskt plan kavla upp ärmarna och säga kom igen nu. Nu går vi steg för steg i uppbyggandet av det här antikorruptionsprogrammet tillsammans. Vi vill att ni gör det här och sen ska ni göra det här och sen ska ni göra det här. Men det är ju när liksom olyckan verkligen har varit framme. Det riktigt intressanta det är ju när vi faktiskt vi har en analysmodell för att identifiera de bolagen som är bäst och ligger i fronten. Och då kan vi göra, då gör vi, kombinerar vi driftsanalyser med finansiella analyser, med positioneringsanalyser. Alltså baserat på de globala trenderna som vi ser förändras. Har det här bolaget positionerat sig för att öka sitt värdeskapande inom de globala trenderna på ett hållbart vis? Och då kan vi få en dialog kring, alltså med de bolagen som faktiskt är bäst och är nästan bäst. Hur förflyttar vi det här ytterligare? I branschen pensionssparande, som är den sektorn som jag är aktiv i, där har konsumenterna sätter verkligen ingen press på bolagen, utan det som görs idag, det görs i princip av frivilliga på bolagen. Vi kan se väldigt tydligt att det gör vår förvaltning bättre, alltså att för vår del så är det en kvalitetsfråga. Och sen ser vi att efterfrågan ökar på business to business sidan, men inte så mycket så att det motiverar den kraftfulla satsning som vi har på hållbarhet. Men vi tror att det kommer. Och det som man ser om man tittar på liksom trendstudier är ju att när det tippar så tippar det fort. Och då gäller det att ha förberett sig och faktiskt gått i bräschen. Då skulle jag önska mig en otroligt snabb digital funktion som kunde möjliggöra för alla sparare att direkt se CO2-utsläppen på deras investeringar. Så att man kan sitta med sin fondportfölj framför sig så kan man se, men om jag tweakar så här, hur mycket minskar jag CO2-utsläppen då? Det
det är en ganska stor innovation eftersom den inbegriper alla bolag som ingår i de här fondernas CO2-rapportering. Men jag tror inte att det är en utopi, men det är nog några år framöver. Det tror jag skulle kunna få en jätteeffekt.